Hej och välkomna till dagens sändning med B3 Consulting Group där vd Martin Stenström och Head of Communications and IR Katarina Lundqvist kommer att presentera bokslutskommunikén för 2024. Efter presentationen kommer det hållas en Q&A, så om ni har några frågor kan ni skicka in dem i formuläret till höger. Och med det sagt så lämnar jag över ordet till er. Ja, god morgon och tack för det. Varmt välkomna till den här presentationen av B3 Consulting Groups bokslutskommuniké. Jag heter som ni hörde Katarina Lundqvist och med mig har jag Martin Stenström, vår vd och koncernchef, som kommer ta den här presentationen av kvartalet och även bokslutskommunikén. Ni kan ställa frågor via sändningen. Är det så att ni också har frågor så kan ni skicka dem direkt till oss om ni vill ha svar under dagen. Och då mejlar ni till ir@b3.se så har ni en liten frågestund på slutet. Så med det Martin. Tack för att ni är här och lyssnar på vår presentation av B3s fjärde kvartal. Jag brukar börja prata lite grann om vår kultur, så även idag. B3s kultur är det som gör oss unika och det som håller ihop våra medarbetare och bolag. Kulturen formas bland annat våra 3 värdeord. Erfarenhet, kompetens och kontinuerligt lärande är viktigt för att bygga förtroende och tillit hos kunder och medarbetare. Energi. Med entusiasm, engagemang och driv skapar B3 tillsammans med sina medarbetare en kultur av innovation, uppmuntran och välmående. Olikheter. Det är bevisat att olika bakgrunder, utbildningar och intressen leder till bättre resultat i ett team. Men det gör också jobbet roligare. Att vår kultur är framgångsrik kan vi bland annat se genom våra mätningar av vad våra medarbetare tycker om att arbeta på B3. Och det kan vi glädjas åt ytterligare ett år av framgångar med fortsatt hög ENPS och flera utmärkelser inom Employer Branding. Men låt oss nu gå in till Q4-rapporten. Jag har 3 saker som jag vill att ska minnas från dagens presentation. Den svaga svenska marknaden vände aldrig under 2024 och vårt resultat är väldigt svagt. Vi gjorde mycket både före och under året. Vi går mot strömmen och investerar i tuffa tider. Vi har fortfarande arbete kvar att göra, men vi går in i 2025 starkare och den lönsamma tillväxten har börjat. En sammanfattande bild av 2024. Vi hade ju då tyvärr en negativ tillväxt, minus 1% och minus nästan 6% om vi bara tittar på organisk tillväxt. Vi hade en låg EBITDA-marginal på 5,1%, men om vi tar hänsyn till engångskostnaden som var 17,4 miljoner så har vi ett justerat EBITDA på 6,6. Dessa kostnader består till största delen av förvärvskostnader och kostnader knutna till vår polska transaktion. Vi föreslår att inte göra någon utdelning i år utan vi vill använda vårt kapital till fortsatt expansion. Vår tillväxt är då tillbaka i andra halvåret men det är fortfarande trögt på den svenska marknaden. Det har vänt men förbättringarna går långsamt. Vår polska verksamhet går fortsatt mycket starkt med en tillväxt på 7,4% och EBITDA på över 14%. Vi har då dessutom genomfört framgångsrika kostnadsbesparingsprogram som sparat oss 41 miljoner. Och vi fortsätter fokusera på rekrytering, effektivisering och höja timpriser även under 2025. Om vi då tittar lite närmare på fjärde kvartalet så sammanfattar jag det med följande. Q4 växer vi med 14,5% varav organiskt 4,4%. EBITDA landar på 5,3 men även här belastad med stora engångskostnader på 6,2 miljoner så justerat för det landar vi på 7,1. Vi tror att marknaden i Sverige har bottnat och nu blir den bättre efterhand. I Polen är konjunkturen redan mycket bättre. Vi har förbättrat vår debiteringsgrad i kvartalet men den är inte bra nog. Jag kommer titta vidare på det sen. Och vi kommer fortfarande fokusera på operationell effektivisering vilket kommer ge resultat under 2025. Den här bilden som visar lite mer detaljer har vi varit inne på det mesta som är värt att notera. Men det som finns i den gröna rutan kanske man ska förklara om ni inte var med och lyssnade förra gången för det här är Q3. Det ser lite underligt ut än det siffror om. Detta beror på att vi nu har konsoliderat in B3 Polen som ett dotterbolag och då har vi enligt med IFRS omvärderat bolaget och detta har skapat en positiv effekt på 77,8 miljoner. Men som inte påverkar kassaflödet och detta påverkar också vinst per aktie. Webstep. I Q2-rapporten berättar vi ju då att vi hade förvärvat Webstep. Och det är som ni vet då ett bolag som har haft låg lönsamhet under en längre tid och precis som förväntat blev resultatet för 2024 mycket svagt.
Men på den positiva sidan kan vi konstatera att integrationen med B3 går snabbare än förväntat. I förra kvartalet, för presentationen, berättade jag att vi skulle ha tagit beslut om att besparingar som skulle genomföras under Q4, vilket vi nu gjort. Det innebär att vi sammantaget sparar 16 miljoner i kostnadssynergier genom avslutad personal och avveckling av kontor. Vi har i denna process anpassat organisationen till B3 och bildat 3 fokuserade B3-bolag. B3 Link som är verksamhet inom systemutveckling i Stockholm och Uppsala. B3 Beyond som är systemutveckling i Stockholm och B3 Engage som fokuserar på konsulttjänster och plattform SiteVision. Umeå-verksamheten har vi flyttat in i vårt dotterbolag B3 Vibe. Vi ser mycket positivt på utvecklingen och förväntar oss lönsamhetsförbättring i bolaget från och med början av 2025. Och så har vi ju den stora glädjen att berätta att vi har då tagit steget in i ytterligare ett land, Norge. Vi har då tecknat avtal med ägarna av Habberstad AS att förvärva 51% av aktierna för 15,8 miljoner. I avtalet finns också en earn-out på 4 år där B3 kan köpa resterande 49%. Vi ser detta som ett väldigt intressant bolag med verksamhet inom ett expanderande område som också har en stabil och utvecklingsbar kundbas. Bolaget har cirka 40 anställda, omsatt 78 miljoner under 2024. Och som förstås mycket viktigt är för oss är att befintligt management stannar kvar. Och eftersom bolaget är mycket välskött och står bra på egna ben så är det inga kostsynergier som kan bli gjorda. Därmed tror vi på fina intäktssynergier både på kort sikt som möjligt till korsförsäljning men också på längre sikt då vi ser detta som ett fotfäste på norska marknaden för att expandera med ytterligare verksamhet. Denna bild visar ju då vad som driver skillnaden i intäkter mellan Q4 24 och Q4 23. Tillväxten på 14,5% beror ju till största delen av en positiv effekt av konsolidering av B3 Polen och förvärvet av Webstep. Och den största negativa effekten har vi att vi har minskat FTE, alltså konsulter. Och det beror då mest på att vi har rekryterat mindre i en svårare marknad. Denna negativa effekt kommer gradvis att minska under 2025. Och nu över till debiteringsgraden. Q4 är det första kvartalet som är en positiv skillnad jämfört med samma kvartal förra året. Om vi tittar enskilt på de svenska siffrorna så ökar den till 82,7 mot 81,2 i Q4 23. Detta är en förbättring på 1,8 procentenheter, men vi är såklart inte nöjda med den nivån. 85,5 visar hela koncernen inklusive Polen och vi kan ju konstatera då att Polen har en betydligt högre debiteringsgrad än resten av koncernen. Ja, som ni vet så består ju B3 av många dotterbolag som verkar inom helt olika marknader med olika efterfrågan. Detta gör att vi har flera bolag som går mycket bra, men också flera som har stora problem. Vi jobbar förstås intensivt med det senare för att det ska återgå till lönsam tillväxt. Tillväxt är ett generellt problem i den marknaden vi haft under 2024 och därför fokuserar vi mycket på sälj och marknadsföring, men också på att rekrytera så vi kan ta del av den förbättrade marknaden som vi ser komma under 2025. Vi fokuserar givetvis mycket på det bolag som går bra också och har tillväxt så att det ska fortsätta växa. Ja, som ni vet som har varit med och lyssnat på oss så hade vi ett kostnadsbesparingsprogram under 2024. Och det har vi då avslutat med framgång. Det har levererat till och med mer än ursprungliga målsättningen. Vi sänker våra kostnader på hela 41 miljoner per år. Sen fortsätter vi följa det initiativ vi startade i Q2 2024 för att få lägre kostnader i våra dotterbolag. Detta program startar vi för att förebygga det cost creep vi såg när intäkterna sjönk i första halvåret 2024. Ja, trots en utmanande marknad tar vi nya affärer. Här är ett axplock. 2 av Sveriges största myndigheter har tecknat stora avtal med oss. Vi har framgångar med nya affärer inom regionerna. Vi har gjort en stor affär med ett internationellt bolag i södra Sverige. Vi har utvecklat flera affärer inom bankfinans. Vårt nya bolag B3 Engage har tagit många nya fina affärer baserat på SiteVision-plattformen. Andra viktiga händelser under 2024. Vi har genomfört den årliga medarbetarundersökningen. Den visar på 86% nöjdhet och ENPS på 45, vilket är extremt höga siffror. Vi startar B3 Next och genom det expanderar vi B3 till Västerås. B3 Link växer fram från tidigare Webstep. Vi har fördjupat vårt samarbete med IBM och anslutit till IBMs Create för AI-driven sjukvård. Vi blir SiteVision Platinum Partner med 3 MVP:er och vinner bästa intranät med Humana. Vi utses till årets Employer Branding-företag.
Och avslutningsvis för att summera då. Det har varit ett utmanande år som slutar med kvartal 4 med en tillväxt på 14,5% och organisk tillväxt på 4,4%. Den svenska marknaden förblev svag under hela året. Lönsamheten har varit oacceptabelt låg. Kostnadsbesparingar på huvudkontoret har levererat enligt plan, men ytterligare åtgärder behövs för att minska overheadkostnader i vissa dotterbolag. Beläggningen har fortsatt att förbättras under året. Vi har stärkts av expansionen i Polen och förvärvet av Webstep. Vi är starkare nu när vi går in i ett nytt år. Och med det så kan vi gå över till frågor. Ja, tack till er som har skickat in frågor. Och den första frågan gäller ju Norge som vi annonserade igår kväll att vi går in i Norge nu, Martin. Ja. Hur ser möjligheten ut där för B3 att bli en aktör, lite större aktör kanske till och med? Ja, vi ser ju detta som ett första steg för att ta sig in på norska marknaden som är med ett väldigt bra fotfäste på ett bra företag. Och sen tänker vi då att det här kan vara en plattform till att utöka med mera verksamheter, till exempel nya startups eller andra förvärv om vi ser sådana möjligheter. Så det här tror vi kan på sikt bli en expanderande marknad. Mm. Och sen kom det lite frågor från flera håll kopplat till rörelsemarginalen. Tror ni fortfarande att 10% rörelsemarginal är rimligt framöver? Och vad krävs för att vi ska uppnå det? Ja, jag kan förstå att man kan ställa den frågan med ett sådant resultat som vi visar då. Men absolut, 10% är fullt rimligt. Och vad som krävs för att nå där, det är att vi fortsätter effektivisera oss. Men vi behöver också få draghjälp av konjunkturen. Så det kommer att ta ett tag innan vi når dit, skulle jag säga. Och vet du när man kan räkna sig? Det vill jag inte spekulera i, kan jag säga. Ja, den organiska tillväxten ser fortfarande ut att vara negativ. Hur går det ihop med att marknaden har bottnat ut? Och då är det som marknaden har verkligen bottnat ut. Den går ju inte alls lika fort upp som jag och alla andra tror jag i branschen hade förväntat sig. När vi stod här i Q2-rapporten så till och med Q1-rapporten tror jag vi pratade om att Q3, Q4 skulle vända. Nu ser vi att det har vänt, men det är fortfarande svag förbättring. Så det är inte den här riktiga boomen ännu. Så det är förklaringen. Det kommer att gradvis bli bättre i takt med att konjunkturen blir bättre och vi lyckas bli bättre framgångsrika med att rekrytera och sälja. Och gällande debiteringsgraden som du också kom fråga på. Vad görs för att öka den? När tror du man kan se en förbättring där? Ja, vi ser ju en förbättring kvartal för kvartal och den räknar vi med kommer att fortsätta. Så hur man ökar debiteringsgraden är helt enkelt att effektivare sälj, se till att rekrytera kompetenta konsulter som vi kan få ut uppdrag. Så det jobbar vi med hela tiden och vi ser ju en fortsatt bra förbättring i det området. Uthyrningslagen har ju pratats om en del. Kan B3 se någon påverkan från uthyrningslagen i kvartalet? Ja, vi ser påverkan. Det är väldigt få kunder som har brytt sig om detta. Och väldigt många tolkar det på väldigt många olika sätt. Men vi har några exempel på kunder som helt enkelt avvecklar alla uppdrag som har gått 2 år. Och det påverkar oss, för då innebär det ju att vi måste hitta nya uppdrag för de konsulter som suttit där. Men det är också en möjlighet. För när de avslutar så finns det ju andras konsulter så finns det möjlighet för oss att sälja konsulter dit. Så det är lite grann hela havet stormar på den punkten, men ett nollsummespel totalt sett. Sen kom det ju en intressant dom här nu i Skåne som visar att man tycker att inte konsultbolag berörs av det. Vi får se vad det här tar vägen då. Men det har inte varit en stor påverkan, det ska jag inte säga. Det tycker jag inte. Och hur ser du på rekrytering nu? Fortsätter B3 med rekrytering eller står det stilla? Och när tror man att man kan se en organisk tillväxt i antal medarbetare? Ja, vi lägger nu väldigt stort fokus på rekrytering. Vi vill ju växa under det här året rejält. När vi ser jag skulle vilja uttrycka mig så att det kommer vi se under året. Det är lite oklart när den här vändningen kommer på riktigt då. Men vi har stort fokus på rekrytering. För vi tror ju som sagt att marknaden har bottnat och det gäller att vara med på uppgången. Och startup är ju någonting vi har pratat om ganska mycket tidigare. Vi har ju etablerat några startups och har väl en plan
fortsatt. Hur ser du på startup och hur ser du på, är det en tillväxtmodell att fortsätta med framåt? Ja, precis som du sa Katja, har vi ju startat ett antal startups nu som är några av dem är ju ganska nya och kommer att utvecklas fint det här året räknar jag med. Vi kommer absolut att se ut över möjligheterna för nya startups. Det är en bra tillväxtmotor, så det har vi som en av våra vapen i arsenalen för tillväxt. Absolut. Och de största utmaningarna har ju varit inom affärsområdet Digital Experience och Solutions, där det just har varit konkurrens om systemutvecklare, särskilt i Sverige. Hur skulle du säga att konkurrenssituationen ser ut nu och vad gör B3 för att vända den negativa trenden? Den har ju, nu ska vi säga, jag tror tidigare så kanske jag inte har sagt, men jag tror det var så att den här krisen med systemutvecklingen började i Stockholm. Nu har Stockholm vänt, nu ser vi betydligt större efterfrågan på Stockholmsmarknaden. Men det är fortfarande då inte det här superdraget som det var 2022. Ute i landet har vi tuffare fortfarande. Det här kommer att ta sig, helt övertygad om det. Och vad vi gör det är ju att se till att vi säljer, vi träffar kunder, vi hittar kunder som... En del kunder köper mer konsulter och en del köper lite mindre konsulter. Det gäller ju att vara på de ställena där det är lite mer efterfrågan. Så vi jobbar intensivt med det. Men det har ju absolut blivit, blivit mycket bättre. Och kommer att bli bättre. Systemutvecklare. Ja, men det fortsätter komma frågor. Tack så mycket för det. Och då har du fått en fråga här. Hur ser BT på den övergripande konjunkturutvecklingen och påverkan på BTs affärer under 2025? Min bedömning, jag kan nog ha väldigt många olika bedömningar. Min bedömning är att konjunkturen generellt sett blir bättre. Många faktorer som driver mot det och det kommer ju påverka B3 positivt, även om man kanske ser kopplingen mellan restaurangbesök och IT-konsulter lite långsiktig. Men vi står framför en bättre konjunktur, det är jag i alla fall personligen helt övertygad om. Jag tror att vi har faktiskt täckt de frågor som kommer in, om det inte kommer någon sista här i slutminuten. Nej. Och som vi sa inledningsvis, är det så att ni har fler frågor så får ni jättegärna mejla oss till ir@b3.se så återkommer vi per mejl under dagen. Så tar vi en sista titt. Nej, men det Martin, vill du runda av? Ja, tack så mycket för att ni har varit med och lyssnat på det här. Hoppas att vi har bättre kvartal att presentera längre framåt. Så vi får återkomma om det. Tack så mycket. Tack för idag.